Är du säker på att vi åker rätt nu då? Men det är ju du som kör, Kurt. Det spelar väl ingen roll vem som kör. Huvudsaken är väl att du hittar fram. Och så flytta på lampan så jag ser att styra här, Arne. Nu. Ja, men parkera redan då nu. Och så ta med dig grejerna och kom så vi kan komma igång. Stanna den. Kom, sa jag. Ja, Arne. Va? Vad säger du? Ja. Min laggård. Och titta här, här har vi dem, hej! God jul i stugan! Arne, sätt igång och sätt upp grejerna så vi kommer igång och sända! Haha, ja. Titta där! Är det den? Kacklande fjäderbusken! Ta bort honom och sätt igång här, Arne! Där är det, där är det jul i stugan har styr. Står du där bakom kameran så sitter jag här som vanligt och sätter. Jag rättar till bilden, Arne, jag är ju alldeles sned. Så ja, det var jag. Hej och välkomna till den här himla roliga julkalendern som vi ska sända nu varje dag ända fram till dopparedagen. Och jag är så nervös så jag tänker, vad är det jag ska få? Vad är det jag ska få? Vad är det ni ska få? Vad får vi? Alla paketen som vi... Ja, ska vi det återkommer vi till innan och inte tjuvtittar på dem, va? Jag har fått en himla massa brev som vanligt här och det ligger här. Telefonen, ja den ringer hela tiden och folk frågar mig så här. Kurt, jag har köpt en julkalender. I vilken ordning ska jag nu öppna luckorna? Ja, i vilken ordning ska vi öppna luckorna? Jag har ett litet förslag. Öppna första luckan först och sista luckan sist. Och så tar ni de andra i mitten. Och ni fattar hur min... Ni behöver inte öppna dem innan programmet. Jag vet att det är några utav er som redan har varit på där och fingrat på varenda lucka. Ska man väl inte göra innan. Utan vi öppnar luckor här och så öppnar ni luckor hemma så får vi se om vi får samma sak. En annan liten otrevlig detalj, det är att väldigt många skriver till mig och så säger de, Kurt, här är min önskelista och det här vill jag ha. Ja men snälla ni, det är väl inte jag som är tomten. Va? Trodde ni det? Det finns förresten inga tomtar, det borde väl ni veta, ni som är så stora. Alltså. Visst finns det tomtar, Kurt? Finns det någon enda tomte, Arne, så är det väl du i så fall. Nej, jag ska inte skämta vidare här. Vi ska traska vidare och läsa ett brev som jag har fått. Det är från en liten Sofia. Hon heter Sofia, hon är 2 år, hon sänder från Partille. Och brevet låter så här. Var är brevet då nu? Nej, men var är brevet, säger jag? Tomtarna. Säg inte tomtarna, nämn inte det ordet. Och du håller tyst. Alltså, ni kanske undrar varför i all sin dag ska han sitta en laggård och sända. Ja, jag tycker nog att en laggård och jul på något sätt så hör det ihop sig här med snö och laggårdar och djur och annat elände som vi har runt omkring oss. Det är så att denna laggården har jag fått av min farfar och han gav den i sin tur till sin farfar och så, som i sin tur gav den till sin farfar som gav den till sin farfar som gav den till hans farfar och så har denna gården gått i vindeliga tider i våran släkt. Farfar, nu kommer han. Kurt Olsson, detta är din farfars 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 far. Vad gör ni i min laggård? Ta era grejer och gå härifrån med en gång. Jag trodde din farfar var död, Kurt. Men det trodde väl jag också, Arne. Jag bryr inte om honom. Han springer här och går igen. Det var länge sedan han gick sist, men nu springer han här vägg ut och vägg in. Farfar! Ta och försvinn någon. Du kan väl gå och vattna grisen eller spena hästen eller gör någonting annat. Men stå inte här och tjata. Jag sänder direkt i julkalender. Julkalender? Sutsar även åt upp grisen. Men gör det då. Men
Däck med honom. Bryr dig inte om honom när han dyker upp. Eller. Det är bara låtsas som han inte... Här är lite rörigt faktiskt idag. Det ska jag villigt erkänna. Men så kan det bli första gången. Det är direkt. Och det ska, jag tror att vi ska sätta på en rockvideo nu från början så vi får lugna ner oss allesammans. Va? Arne, sätt på rockvideosen då med mössen och de här små krypen. Det är en video med massa möss och så är det andra små otäcka kryp som dansar runt. Sätt på videon, Arne. Nätterna blir långa och kölden sätter in. Tar mamma mus och samlar hela barnaskaran sin. Hon visar sig på fällan, vi aktar er för den. Så får vi allesammans fira jul igen. Hejsan hoppsan faller allera. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Hejsan hoppsan faller allera. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Och mamma mus är flitig, hon hämtar en bit kol. Och svärtar tak och väggar i sitt lilla musehål. För nere ut i källan har mössen sitt kryp in. Där städar barnen skrymslena med svansen sin. Hejsan hoppsan faller allera. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Hejsan hoppsan faller allera. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Så kommer kvällen som alla väntar på. Och pappa mus han letar fram en stubbel utan tå. Den har de sen till julgran och pryder den så fint. Med spindelväv i gult och blått och gridelint. Hejsan hoppsan faller allera. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Hejsan hoppsan faller allera. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Musan säger nej, nu tar vi oss en blund. Och barnen går till sängs medan pappan håller vakt. Och snart så snarkar han nu upp i kortis takt. Hejsan hoppsan faller allera. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Hejsan hoppsan faller allera. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Med gamla mormor gäspar och säger liksom så. Att julen den är roligast för alla som är små. Och ingen går i fällan och aktar sig för den. Nästa år får fira jul igen. Hejsan hoppsan faller allera. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Hejsan hoppsan faller allera. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Hejsan hoppsan faller allera. När julen kommer ska varenda unge vara glad. Ja visst var väl det en himla rolig julrockvideo som vi har åstadkommit det med alla djur och annat. De här små mössen som dansar runt. Tänk själva hur de har det på jul med alla fällor och allt som ska runt omkring och dansa runt omkring. Det var, som ni såg, inte alla djur som var lika fina som en del vissa andra. Det var hemskt vad du var ful. Tack, Kurt. Det blir så nu. Du ska inte bli sur för det. Jag vet inte om ni såg, det var en annan som såg ut mer som en stålmus i kroppen. Han var ganska välbyggd och man tyckte det var en idrottsdansare som svansade runt där och var vacker i kroppen. Men det är så i livet en del. De får de fina, stora rollerna. Andra får de små och fula. Och det beror lite grann på hur man är byggd själv i sin kropp och hur man ser ut och hur man är. Och
Du ska inte vara ledsen, Arne. Det kan hända dig också någon gång att du får någonting som vi... Nu ska vi inte gå in på detta. Istället så ska vi gå in på tävlingen. Det är så att vi har fått en himla massa brev här, som jag har sagt tidigare, och många undrar, när kommer dina trevliga tävlingar? Jo, det blir både tävlingar och det blir korsord, det blir rebusar, det blir knäcka nötter och det blir annat som vi ska i senare program. I dagens program så tänkte jag redan nu att vi skulle börja med en tävling. Idag så blir det en gåta som jag har skrivit ihop, och det gäller för er att gissa svaret på den här gåtan. Och gåtan, den lyder som den följer. Ligger hönan på? Kan man skära med? Vit som snö och gul i mitt. Och får man till påsk? Ja, vad är svaret på den gåtan? Det ska ni skicka in till... Eller ni kan... Påsk! Alltså, svaret på gåtan, och det skickar ni in till, eller skickar ni inte överhuvudtaget förresten, därför att vi har, då skulle ni ha gjort det redan igår, därför att vi måste ha svaret idag om vi ska kunna tala om imorgon vem som har vunnit, och det hinner vi inte med nu, för därför kan ni tävla hemma. Ni kan väl skriva små lappar till varandra, skicka dem runt till varandra, och så imorgon får ni svaret, och då kan ni jämföra vem som hade rätt, så kan ni dela ut något nöt eller någonting till den som vann. Det där får ni klara helt själva. Nu är det dags, Arne? Arne, det är dags för den första lucköppnaren. Alltså, den första luckan ska öppnas, men hämta kofoten så får vi se vad det är i den. Men vad är du på nu? Du ska väl öppna dem i tur och ordning? Det är lucka 16. Ska vi inte börja där? Men vad är du på där uppe för nu då? Den sitter fast! Ja, men det är klart den sitter fast, du är nummer 6! Du ska inte ta bort den etta, du ska ju ha en etta! Ettan är ju där bakom ryggen på dig där du var nu! Ja, men skynda dig fram och få upp ettan! Där! Ja, men skynda dig! Men Kurt, det är ju din farfar!